Tobias Wallins otroliga insikt med Johanna Lindbagge, bakom framgångarna i Let's Dance. Vilken succé, Johanna! Nu toppar Lindbagge Let's Dance-tabellen. Samtidigt bekräftar proffsdansaren Tobias Wallin hemligheten bakom framgångarna. Det känns jättekul, säger Johanna Lindbagge till Nöjeslivet. Cornelis Vreeswijk, vad var det egentligen som hände när han misshandlade två personer i sin lägenhet? Vad var det för bråk han hamnade i med SR, och hur var Cornelis som pappa? Lyssna på Nöjeslivets podcast här, och glöm inte att prenumerera via Spotify eller podcaster så du inte missar nästa fredagsavsnitt. Johanna Lindbagge har redan satt avtryck i vårens Let's Dance. Hudvårdsprofilen och tv-personligheten tränas av professionella dansaren Tobias Wallin som medverkat i TV4-programmet i en stor del av säsongerna sedan starten 2006. Wallin var med och dansade sig till en andra plats i Let's Dance såväl 2009, med musikprofilen Laila Bagge och 2010 med skådespelaren Claudia Galli. Nu kanske veteranen äntligen kan ta sikte på första platsen. Tony Irving lyrisk. Han har i alla fall fått en kanonstart på årets säsong av Let's Dance med Johanna Lindbagge. Duon leder danstävlingen efter två omgångar. Detta står klart sedan de framförallt imponerade i lördagens direktsända dansdrama med en fartfylld quickstep som belönades med höga jurypoäng. Ett par små missar, men i det stora hela, helt fantastiskt bra, säger Ann Wilson sammanfattningsvis. Tony Irving var lyrisk. Det är en fröjd att se en äkta quickstep från start till slut. Med rytmiska variationer, en rätt topline, dansen korrekt, koreograferad korrekt, rätt till musiken. Jag önskar alla kunde göra det, säger Tony Irving i sändningen. Johanna Lindbagge toppar Let's Dance 2023. Efter två omgångar placerar sig Johanna och Tobias nu i toppen av Let's Dance med 33 poäng. På andra plats återfinns Ren-Aida Braun och Tobias Bader. 30 poäng, följt av Hampus Hedström och Ine Stefanescu, 26, samt Rickard Sjöberg och Tove Villför på tredje plats, 26. Johanna Lindbagge älskar att dansa på bästa sändningstid i Let's Dance. Det blir jätteroligt, hur kan man inte tycka det här är roligt? Om man inte tycker det här är roligt, så tycker man inte om något, så känner jag, haha, säger Johanna Lindbagge till Nöjeslivet. På frågan vad som är den stora utmaningen för Lindbagge i vårens Let's Dance, svarar Wallin. Största utmaningen, dels för det men också för alla, är att de ska lära sig teknik som normalt kanske tar 5-6 år att lära sig. Det ska de fixa på 5 veckor, säger Tobias Wallin. Han fortsätter. Man lär sig när man gjort Let's Dance många säsonger vad som funkar och vad som inte funkar. Man plockar bort vissa grejer, sen lägger man på saker som man vet är möjligt att göra, säger Tobias Wallin. Hemligheten bakom framgången, mycket hårdare. Samtidigt har Wallin, med sin mångåriga rutin i programmet,
redan gjort en otrolig observation i dansstudion med Johanna. Läs mer, Johanna Lindbergs smärtsamma bakslag i kulisserna på Let's Dance, skadan efter premiärsuccén. Han vänder sig till sin danspartner Johanna. Annars får det vara, säger hon.